alltså så här, det fanns inte ens tanke att vi skulle vara med och slåss om guldet, utan det var väl mer fokus på att liksom ta en topplacering i ligan. Men vad tänkte du egentligen när du kom till Åland och IFK Mariehamn? Ja, det är en jävligt bra fråga vad fan jag tänkte där. Det hade varit ganska segt på marknaden för mig. Jag vet att jag var i snack med lite så här superettaklubbar och inte Geist också ska sägas, utan andra superettaklubbar. Så här, det var jäkligt segt alltså. Och så bara får jag ett meddelande på Facebook. Om jag var liksom sugen på att komma över och träffa folket runt omkring, få en liten känning på ön, och fastnade på kasinot, och därifrån var man ju ganska såld. Ja. Så det var därifrån det startade, jäkligt enkelt. Ett meddelande på Facebook och fråga om jag var sugen på att komma över och lira ett år. Resten är liksom historia. Vad var liksom känslan inför 2015 då? Kände ni att ni hade ett cupguld bra lag? Både ja och nej. Alltså med tanke på klasskillnaden som är i finska ligan, du har liksom två, tre konstanta topplag. Alltså HJK är ju jämnt där. Inte Turku, under min tid som jag var i Finland var lite halvsrad, men nu är ett jävla topplag. SIK, vad hade vi mer? Vi hade, ja, men vi hade lite lag där som ändå kunde, som hade en större budget än vad vi hade. Mariehamn har ju en generellt sett en jäkla liten budget. De stoltserar jävligt hårt med det också ska jag säga, så att de bygger på familj, så att. Men man fick en känsla när vi i slutet av 2015, för att vi ger oss ändå möjligheterna. Vi slåss om fjärdeplatsen där som skulle vara en direktplats, men som skulle bli kval till Euroleague. Så att vi ger oss själva möjligheterna inför de sista matcherna 2015. Och när man får reda på att i stort sett hela laget ska vara kvar, vilket är väldigt ovanligt ska sägas. Jag skulle vilja säga att det är generellt i finska ligan. Man skriver korta kontrakt, folk kommer och går. De byter klubbar som de byter kalsonger, många av de här spelarna. Liksom. Så att, men klubben hade ju bestämt sig för att liksom hitta någon lite längre tänk i det. Och alla signade på, och då kändes det ganska självklart att fast vi har någonting intressant att bygga på. Med lite bra fingertoppskänsla från Mattsson, var sportchefen där, med lite nytt blod in. Inför säsongen 2015, vad var dina tankar då? Att vi hade ett ganska bra lag. Att vi fick en ganska bra kontinuitet. Det hade varit ett ganska tufft 2014, minns jag, framförallt i början. Där jag tror att det blev lite hybris i klubben. Vi kände att vi hade ganska bra lag. Det började snackas om guld i försnacket och medaljer. Och fick en otroligt tung start och låg väl i botten. Sen vände det lite på hösten med sex raka segrar och blev en hyfsad placering ändå. Men ganska tufft 2014, där vi kände att vi underpresterade rätt rejält. Att vi hade egentligen en ganska bra trupp och vi fick behålla de flesta till 2015. Så det var väl ändå tillförsikt tycker jag vi gick in i den. Varför vinner IFK Mariehamn till slut finska cupen där 2015? Ska det gå liksom? Ja, men alltså laget var tillräckligt bra och vi hade ju ändå liksom nött att någon gång får man ju den där bingon också, samma sak som året efter. Så att någon gång får man ju bara lyckas liksom och så där. Nu var vi nära någon annan gång också liksom. Vi var i närheten med det där. Yeah.
Vad är känslan då när ni vinner cupguldet? Ja, otrolig känsla. Det är första gången klubben vinner någonting stort. Vinner en titel. Så att, det var verkligen en dröm och med supporterna på plats. Och den otroliga matchcupfinalen blev med en tidig utvisning. Och där vi verkligen maxar i den matchen. Och på gränsen till överpresterar får man säga med 10 man. Där vi verkligen anammar konceptet att om utmaningen blir tuffare så kommer det att krävas ännu mer av oss. Och jag kommer ihåg, det ger mig fortfarande rysningar när jag tänker på halvtidspausen. När spelarna liksom, utan att vi ledare behövde säga någonting, kände själva att inga ursäkter, inga liksom gråt och tycka synd om oss själva för att vi är en man kort, utan nu krävs ännu mer av oss. Och det är slitet som spelarna la ner i den matchen, så det var häftigt. Vad var din personliga liksom känsla och tanke då när du tänker tillbaka och de domaren blåser av och ni vinner den där matchen med 2-1? Ja, det är härligt. Det var första gången man fick vinna någonting som tränare. Och som jag sa, det gjorde det extra speciellt tycker jag, som matchen var med. Alltså känslan att kunna vinna med 10 man i stort sett hela matchen. Det var otroligt, det var häftigt. Och sen få resa hem tillsammans med supportrarna och få fira på båten hem. Underbart. Mm. Det skulle ju inte gå liksom, att spela ens i högsta ligan med IFK Mariehamn. Men nu vinst, cupvinst. Mm. Hur slöts det än mer ihop med folket och supportrarna? Nej, jag tror att alla kände då att allting är möjligt, verkligen. Och jag tror att det band ihop Åland, och jag tror att alla ålänningar känner sig väldigt stolta när det skrivs mycket i media, både i Sverige och Finland och utomlands, om sådana här triumfer och bragder. Och det blir väldigt bra PR för Åland, och jag tror att alla känner en väldig samhörighet med det. Även de som inte är så speciellt fotbollsintresserade tror jag känner en stolthet av att det pratas om Åland och att pratas om IFK Mariehamn utanför Ålands gränser. Så att, och sen få uppslutningen på torget här, avtackning dagen efter, visar också på att det betyder mycket för många. Och vad betyder det för dig när de vinner Finska cupen 2015? Ja, det var ju någonting som var helt omöjligt, som alla sa, det är omöjligt liksom. Så det var liksom that's it liksom. Att det, egentligen, man ville ju att de skulle vinna, man längtade efter det. Men när de vann så var det en stor jäkla tomhet bara. Det var liksom, Vad fan var det här som är att vinna? Det var liksom, man tänkte att, oha, det var ju enkelt. Vad betyder ett sånt liksom cupguld för dig? Ja, det var viktigt förstås, men å andra sidan så att som jag har sagt att det som har skett på A-lagsnivå, det har inte varit så viktigt som det skedde på ungdomsnivå till mig. Jag har mycket mera känslor nu i efteråt också i allt liksom. Om jag drömmer någonting, om jag tänker på fotboll och ser, så uppskattar jag alltid mest den juniorverksamheten som jag fick vara med om. Och bygga. Ja, och bygga och så på. Champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Och året efter så blir du huvudtränare. Hur var den känslan? Nej, jag kände att jag hade varit 4 år som assisterande tränare, gradvis fått mer och mer ansvar. Jag tycker det var en av Pekkas styrkor, att han verkligen gav ansvar till sina kollegor. Och sista året som jag jobbade med Pekka så hade jag hand om även en hel del
möten och drog mycket träning och sådär. Så att jag kände att det var ett ganska naturligt steg för mig. Så att mina arbetsuppgifter förändras inte så radikalt. Även om det är såklart ett annat ansvar och en större roll som huvudtränare. Men jag kände att det var ändå ett ganska naturligt steg. Och vi fick behålla stora delar av truppen. Så det kändes också ganska tryggt att gå in på det sättet i 2016. Ja, vad låg till grunden för att 2016 blev så bra som det blev? Det var kontinuitet. Som jag sa redan inför 2015 tyckte vi hade en ganska bra trupp. Och vi hade spelare som Deber och Diego till exempel, som på ett sätt hade vi lite till låns. Om de hade dragit korsbandet båda två 2013, så tror jag att de hade inte varit kvar i IFK Mariehamn så pass länge som till 2016. De fick hack i karriären med sina skador som gjorde att de var kvar. Vi tog in Gabriel Petrovic som blev en väldigt viktig spelare för oss. Han tillsammans med kontinuiteten, att vi kunde behålla i stort sett hela laget. Jag tror det var tre spelare ut och två in. Så det var väldigt liten omsättning för att vara IFK Mariehamn. Så kontinuitet. Och sen att vi hade extremt få skador det året. Lite tur, men också skicklighet och beröm till ledarstaben och Kricke och den fysiska delen. Men också spelarna, att de lägger ner sitt arbete för att hålla sig friska. Och jag tror vi använde 16 spelare eller någonting under den säsongen, och det vet vi att det är en framgångsfaktor. Jag tror att det var aldrig mer än två spelare som inte var uttagningsbara under hela säsongen, så att vi kunde verkligen ha kontinuitet i starten och på planen också. Så att det var en stor nyckelfaktor också. Och sen om man tittar rent spelmässigt, så på något sätt så fick vi ihop det gruppmässigt efter en tuff försäsong där det spret åt olika håll och det såg inte speciellt bra ut, men på något sätt så fick vi ihop det och fick en otrolig gruppdynamik och mentalitet tillsammans, och det gjorde att vi kunde hålla otroligt många nollor och vara otroligt stabila bakåt också, som såklart om man tittar på rent spelmässigt, vi höll 17 nollor. Det var en stor nyckel till framgång. Vad skulle du säga är det som ligger till grunden för ligaguldet 2016 från ditt perspektiv? Fan, det är laget som har den bästa defensiven i de olika ligorna. Alltså de vinner guldet. Mm. 33 matcher, vi höll 19 nollor. Det säger ändå jävligt mycket alltså. Vi var extremt starka defensivt. Och de matcherna när vi släppte in mål, då rasslade det bakåt. Så att ser man till, man kunde tänka och liksom tro att vi hade världens målskillnad. Det hade vi inte. Matcherna som vi vinner, det vinner vi med uddamålet liksom. Och det är en fast situation som vi dunkar in. Och sen så är vi anno AIK 2018. Extremt stabila defensivt, svårgenomträngda. Och det är där det ligger. Och det har ju med att göra att vi fick bygga ett lag under några år. Varför vinner du då? Jag tror vi hade alltså en av hörnstenarna i hela i den här historien, och det är det att vi har vi kallar oss en familjeklubb, känner jag. Att vi får en, så att säga, se till att våra spelare och tränare och alla som jobbar här har en trygghet, och de tycker det ska vara roligt att komma på jobb. Mm. Och som man säger, det vi lovar, det håller vi alltid. Jag menar, vi har betalat lön 15 varje månad i 17 år och ännu längre än det. Och om vi lovar att en kille ska få en tv, en spelare som behöver en tv, så ordnar vi tv. Killarna, spelarna, alla ska bara se till att de ska sköta sig sätt, de ska äta och sova och de ska träna och spela och ha det roligt och ha det bra här och få den här gemensamma familjekänslan. Och när man bygger upp det, som är en av hörnstenarna i hela vår saga, att man har det, vi tar hand om det. Jag får och hämtar varje när de kommer hit på natten, och när de kommer hit första så kan de få en kassa med frukost på morgonen när de kommer in i nya lägenhet. Man ordnar skattekort åt dem, man ordnar alltihop. Så de känner sig att de blir ihågkomna, och de känner sig att det här är skönt. Så jag säger det att man måste få den här känslan att de tycker det är roligt att vara i klubben, och då gör de bra och trygghet. Hur är känslan där då i sista matchen och IFK Mariehamns ligaguld är bärgat?
Ja, inför matchen, alltså jag egentligen minns jag inte så jättemycket. Nu när jag tänker tillbaka så är jag liksom imponerad hur vi behandlade, hur vi kunde prestera så bra som vi gjorde i sista matchen. Att vi inte blev mer tagna av situationen. Men jag tror att vi var inne i bubblan. Och där... hur tänker du när du nickar in 1-0 i guldmatchen mot FC Ylvis i ligan? Ja, ingenting. Ska jag ärligt säga. Det är så tidigt in i matchen. Vad är det? Det är första minuten. Vi får en hörna ganska omgående. Och jag har liksom min position som man ska springa in i. Och helt plötsligt så ser jag bara bollen landa på pannan på mig. Jag var ju iskall i klubben. Det är ju mitt enda mål. Och då är man ändå så här. Man är ju hyfsat erkänd då för att vara en bra liksom, boxspelare på fasta situationer. Men jag var helt iskall alltså, under mina andra år. Det hade vi andra spelare som ju klev in och tog den. Jag var bara glad att jag fick följa mig upp på hörnerna där på slutet. Alltså, för jag var oförskämt iskall alltså. Vad betyder det för dig när du vinner ligan då? För det ska ju inte gå. Nej, det var ju man det var ju så att man riktigt inte förstod det. Man förstod inte det först när vi började ha de två, tre sista matcherna före ligan tog slut och när vi hade vår sista match här mot Ilves och när vi byggde upp läktar och alltihop. Det kom ju över mellan 4 000 och 5 000 människor. Medan vi normalt läktaren har 1 600, så det var ju publikrekord då. Och den matchen och så vinner vi den dessutom, så vi har klart att ja, det var ju helt fantastiskt. Men man hade svårt att förstå det, man står det före, för man trodde ju inte att det här kommer inte att lyckas ändå. Fast vi låg så pass bra på slutet. Ja. Så det. Hur firade du guldet? Ja, jag firade så mycket att jag inte ens kommer ihåg allt. Så. Nej, skämt åsida, vi det var ju sista matchen var vi hemma då. Sen var det ordentligt kalas. Sen som supporterföreningen då, så hade vi ordnat så att det skulle vara firande på torget dagen efter. Så man måste väl stiga upp någon gång vid 2-tiden. Och efter att ha sovit 2 timmar och ställde igång det kalaset där då. Det gick ju bra. Vad tror du gulden betydde för Åland? PR-mässigt väldigt, väldigt mycket. Det är ju radioprogram och tv-program som, ute i världen som har behandlat just att IFK kunde vinna. Lilla Leicester eller vad kallar de det i England. Och jag vet till exempel... chefen för posten här på Åland, så han berättar hur deras försäljning av frimärken, hur det steg i höjden och förfrågningar liksom om Åland då, som har ett eget frimärksverk då, så att, och bara det säger ju att det var väldigt, väldigt populärt runt i världen och Åland kom ut på många ställen liksom. Football, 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 that's my life. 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 Vi ser på fotboll, vi ser på fotboll, vi ser på fotboll hela dagen. Vi ser på fotboll, vi ser på fotboll, vi ser på fotboll hela dagen. När mål är bra, när mål är bra, när mål det vill vi ha. Jag mål är bra, jag mål är bra, när målet vill vi ha. Jag mintas på läktaren, den i mitten, vi ser på fotboll varje dag. Jag mintas på läktaren, den i mitten, vi ser på fotboll varje dag. Jag mål är bra, jag mål är bra, jag mål det vill vi ha. Jag mål är bra, jag mål är bra, jag mål det vill vi ha.